13 miljoner i jackpot Albin stundar denna lördag och vi ska ju ta oss igenom Stryktipskupongen i vanlig ordning. Det är ju Premier League och Championship som nu är majoriteten av matcherna, så vi slipper ju denna vecka League One, League Two och sådana här härliga matcher som det ändå är att kasta sig in i. Men nu är det lite mer hemmaplan igen, känns det som, eller vad säger du? Jag skulle vilja definiera det som galenskap, fullständig sådan. När vi får League One och League Two och gud vet vad. Vi är snart nere på lite fin Sunday League-fotboll. För det senare få ihop en kupong här. Det är ingenting jag gillar speciellt mycket så därav. Jag är väldigt glad att den här jackpot-kupongen innehåller matcher som jag förstår mig på. Därmed känner jag mig väldigt stark inför vad som komma skall. Så att, ja, det är bra feeling här. Det är det absolut. Och, ja, då, det här med oddsdragen, de fortsätter klappa mig i ryggen. Ja, mig med. Ja, jo, du gick ju på mitt lag och det glädjer mig att du hade det. Enkel vinst där för Sunderland. Ju hämtade man hem väldigt enkelt. Och du hade Brighton handicapspel. Ja, 2,57 pratade vi om. Det gick bra det. De tog ut sig fullständigt. För sen gången efter så var de totalt eländigt värdelösa. Men det är bra att de vet när de ska göra sin bästa fotboll. Det är när jag har rekommenderat det. Exakt. Så fortsätt med det, kära Brighton, det tycker jag. Ja, då svettades du ändå lite vid 2-2 som kom lite hastigt och lustigt. Utan du var helt trygg där. Ja, nej. Svettas, det gör jag sällan. Ja, det är härligt. Ja, nej. Sånt ibland är jag inte med. Så att, nej, det kändes rätt tryggt ändå. Jag sliter mig på deras fotbollskunskaper längre. Ja, men det är härligt. Och det var lite annat på mitt oddstag. Det var ju liksom bara 1-0, 2-0, 3-0. Komfortabel Sunderland-vinst. Så det var ju liksom inga konstigheter. Sen att du ville helgardera den, ja, det får ju då stå för dig. Men så blev det. Och du stannar bara 15 sekunder, Albin. Vi hade ju faktiskt endast ner ett, om man får uttrycka det så. Det var ju Leeds som fick oavgjort till slut bara, va? Det var så, va? Ja, jag tror det. Och sen Cambridge. Det var Plymouth, va? Precis. Och sen var det ju Cambridge och det var Blackpool och det var ju Fulham Newcastle där Fulham förlorade. Jaha. Nej, det var en av Fulhams sämsta matcher, en av Newcastle bättre faktiskt bortamatcher. Det händer ibland, så är det. Så är det. Jag behöver ändå nämna, Albin, att var det inte lite fint att jag stod på mig med Preston och plockade bort Millwall där helt och hållet. Det är mitt boogie-team för säsongen och nu gick jag ju på det hållet den veckan. Ja, men jag tycker du får nya möjligheter den här gången så att vi får se hur du står fast framöver kring det där laget. Det är lika spännande tycker jag. Vi får se vad de erbjuds rent sträckmässigt. Men match nummer ett, vi hoppar dit direkt. Sheffield United tar emot Aston Villa på hemmaplan och Aston Villa spelade ju här igår, var det va? Och det blev ju förlust. Ja, förrgår till och med. Förrgår blir det ju, ja. Precis. Nej, men de har ju problem med defensivt framförallt. Och då pratade jag ändå efter 2-0-matcher dessförinnan. Men det var mer okunskap tycker jag i motståndet faktiskt än att Aston Villas försvarsspel är perfekt. De har ju en backlinje som är, även om de spelar cash där ute är ju en defensiv säkerhetsrisk. Och så de Moreno på andra kanten. Det är också en defensiv säkerhetsrisk. Så att kanterna är ju inte riktigt säkra. Det är två bra gubbar framåt, men bakåt så är de inte alls lika pabla. Och Pau Torres har ju haft, han fortsätter ha problem. Vilket gör att den här Barca, jag finner inget riktigt bra ord på Lenglé. Men det är inte perfekt för svarspel, är det inte. Nej. Så, och så borta facitet i allmänhet för Aston Villa är ju inte riktigt heller. Men man möter ju samtidigt Sheffield United. Så ja, vad blir liksom slutklämmen på det här då? Jag såg ju matchen när de möttes förra gången. Det här är ju returmöte. Ja. Och då var Aston Villa hemma och då räknade jag ju kallt med att de skulle vinna stort. Jag tror jag kaptenade Watkins på mitt FBL och så vidare och så vidare. Men då fick man ju inte till det. Man låg till och med under och räddade en pinne väldigt, väldigt sent. Och frågan är då om Sheffield United har gjort läxan här på nytt och stör Aston Villa. Eller om Aston Villa då får kanske ett förlösande tidigt mål.
Och då blir det ju väldigt tufft för Sheffield United. Så att jag velar lite här. Jag tycker också att Watkins, visst han gjorde mål nu sist mot Newcastle, men allmänt så har inte han sett jättespetsig ut. Nej. Så att det behövs ju för att vinna den här matchen. Så att jag är faktiskt inne på att gardera här, hur konstigt det än låter. Men Sheffield United när de är hemma kanske kan nå åt sig någon pinne. Det har de gjort mot andra lag förut. Så plusset i alla fall känns väl någonstans befogat. Ja. Ja, det är en lite klurig match tycker jag på förhand. Jag kan ju tänka mig att matchbilden kommer nog se lite annorlunda ut här på ett bortaplan mot Aston Villa här som du nämnde i föregående match när man mötte varandra. Så är det ju såklart att Sheffield United intar en mer defensiv approach till matchen på bortaplan mot ett liksom offensivt Villa. Nu tror jag att man ändå kommer att öppna upp sig lite mer i och med att man spelar på hemmaplan. Jag tror ju Villa har goda möjligheter här och för mig handlar denna matchen egentligen om var tar den här sträckningen vägen någonstans. Hade vi haft liksom 15.30 här en lördag nu och matchen spelas 18.30 dessutom den sena, då vet du vilken väg jag brukar vilja ta, Albin. Och då hade jag ju spikat tvåan i det läget. Jag vet ju det. Mm. Men vill du göra det? Jag litar inte på det jag ser av Villa för dagen, för jag tycker det knackar för mycket. Bäst i Newcastle-matchen för Aston Villa var ju faktiskt Bailey. Och det är inte bra. För han har ju väldigt höga toppar. Men han har också väldigt djupa dalar. Och man förlitas på att han gör sin gubbe jämt och ständigt. Och han inte gör det, då knackar det ju betänkligt. Så ja, för din skull spik i Aston Villa här. Vi går på den vägen. Då får vi hoppas att han har en bra dag. Kanske. Jag vet inte. Ja, men jag kan tänka mig att spika, men vill du skrika in krysset och absolut inte håller med mig, då får vi ju peta med den. Men jag tycker den är intressant och att den också spelas 18.30 här. Fotbollsmässigt så vet jag att jag håller med dig. Det är bara det att bortaspelet i kombination med vad jag framförallt ser defensivt i Aston Villa så blir jag lite sådär. Jag var ju helt övertygad till exempel att Brighton skulle slå Luton till exempel. Och jag tror att Brighton var helt övertygad om att de skulle slå Luton också med tanke på den inställning de gick in med. Och jag vet inte, jag får någon sån här flimmer i huvudet att det kommer se ut på någon liknande vis. Någon sån här underskattningsmodell och så blir det kaos av alltihopa. Så med det sagt, för att jag skulle kunna sova ordentligt, kanske krysset ska med ändå. Kanske. Ska vi börja plocka med den då så kan vi återkomma till den i så fall. Det kan vi absolut om vi hittar de fyra spikarna. Härligt, kryss 2 i match nummer 1, även om vi kanske lutar lite mer åt högersidan av det vi nyss nämnde. Och hoppar till match nummer 2 där Brighton tar emot Crystal Palace. Där man alltså kommer från 4-0-förlust mot Luton på bortaplan. Studsar man tillbaka eller vad händer? Jag förutsätter att De Zerbi är ett av en rejäl avhyvling i alla fall. För att de släppte 2 mål de första 3 minuterna. Jag hade vet poppat popcornen, du vet, hade 3 Brighton spelade mitt FBL-lag och tänkte att ja, nu blir det bra det här. Och så 2-0 i baken direkt. Och sen efter det, även då... Slängde popcornen direkt. Ja, de var ju värdelösa och smakade skit därefter. Ja. Så var det. Nej, men det var 87 minuter kvar då. Ja. Men det såg inte bättre ut. Nej, det blev ju inte bättre. Nej, man förväntade sig ändå att det skulle kunna bli det. Det fanns situationer där det kunde bli ett rött kort förvisso för Luton med en sula rätt in i skrevet på en Brighton. Men det blev inte det och det var väl det som hade kanske behövt förändra matchbilden. Det kommer ju garanterat ske att det blir en bättre prestation här. Det skulle förvåna mig oerhört om det inte blir det. Annars blir det ett svalt utbud av hemmapubliken, det går inte. Crystal Palace på sin sida, Esse och Oli C är ju alltid frågetecken. Ja, men inte i föregående match här mot Sheffield United. Nej. Missförstår mig inte när de spelar. Nej. När de inte frågetecken. Men de är banne med gullistade efter varenda match. Så är de gullistade på grund av det här då att de har baksidor och gud vet vad som är problem. Och båda blir utbytta någonstans 78-79 tror jag nu sist. Även att matchen var tajt och stod och vägde. Så att uppenbarligen har de sina problem. Och Oli C trodde jag faktiskt skulle spela den matchen heller. Men han gick ju in och när han väl spelade, ja, han gör ett mål och en assist åtminstone. Så det är en bra gubbe. Så att jag säger som så här. Här tycker jag det är jätteviktigt att kolla på startuppställningen. Ja. För med Esse och Oli C... finns det ju skrädpotential i detta. Ja, men definitivt. Utan den ena eller båda
då försvinner ju den skrällpotentialen avsevärt. Så jag vill inte spika Brighton. Jag ser också inbördesmöten att det brukar bli 1-1 i den här historien. Så krysset är väl tidigt. Och sen är det väl frågan om Dan har feeling för tvåan med. Det brukar jag ha ibland när Crystal Palace spelar borta. Du, jag är inne på exakt det, Albin, som du är inne på. Och kikar man lite Brightons prestation bara återigen mot Luton här. Man skapar ju faktiskt ingenting i allhetens namn. Ingenting kanske är liksom en liten överdrift, men man ska skapa mer mot Luton än vad man gör. Jag tror man låg runt 1,0 i expected goals, och det är under all kritik mot Luton, där man ska prestera bättre. Jag ser supervärde i Crystal Palace här, och det vi bör spekulera i, som du säger, är ju om Esse och Olise startar, och det tror jag att de gör, och då tycker jag att tvåan är superfint värde i. Så gubbe eller hela vägen? Hela vägen får det bli då, för inbördesmöten ska vi inte underskatta. Där talar mycket för kryss. Så att vi tar hela vägen här och jobbar höger sida. Härligt. Match nummer 3. Burnley som tar emot Fulham. Det här är knivigt då. Den här matchen, för serien vänder ju nu. Så lagen möter ju varandra igen. Här var en sån här match som man verkligen trodde att Fulham skulle gå ut och vinna på hemmaplan mot Burnley. Och så blev det en sjukskada på de flesta när Burnley vann den med 2-0. Det var väl också ett skede där Fulham var i väldigt god form också. Så ja, det var skumt, och kanske passade inte Burnleys spel då. Fulham speciellt bra. Och Fulham har ju haft tuffa matcher. Fysiska matcher, du vet, Newcastle, Liverpool, Everton, det är fysiska tuffa matcher. Medan Burnley då förvisso mot City sist. Men jag tittade på den här nu, det var precis här igår ju. Och fysisk är den ju inte, för att de står ju egentligen bara och täcker sitt eget straffområde stora delar av matchen. Och sen får den här Chelsea-lånet Fofana faktiskt gå in, och han fint av lag Guardiol, tror jag det är. Måste det nästan vara, och spelar in så att de får det här tröstmålet på slut. Så det fanns lite att ta med sig ändå för Burnley, för att räkna med poäng där, det fanns ju givetvis inte. Så med det sagt, jag tycker det är ett bättre läge för Burnley. Och har de inte gett upp säsongen redan, så är det väl läge nu att ta en trea. Om man inte vill ge upp säsongen helt och fullt, med tanke på att man ligger 6 poäng efter Everton, som är näst sist, så med sina poängbekymmer de har fått med sig. Så ja, jag är inte främmande för ettan här. Sen ser jag att Fulham är det roliga tecknet just nu på sträckningen. Men ja, det är en tuff match då. Men Burnley, jag får lite lillfeeling, får jag. Ja, jag får inte ens lillfeeling på Burnley då. Och jag gillar inte Burnley. Det är ju hemmaplan i så fall, och att man, det är liksom 3 poäng som måste hem. Men jag tycker ju att senaste matcherna som Fulham har spelat och presterat, tycker jag inte riktigt är värdemätaren kanske, i och med att man har haft Newcastle, de har haft Liverpool och lite tuffa lag som du är inne på. Fint värde på Fulham, och det ska väl nämnas också att precis innan vi klickade på start här så signade man väl Brocha. Ja, så var det ju. Den är det Dan en frälsare? Nej, men jag tror att han kommer ju vara nyttig för ett Fulham, för han kommer få speltid kontinuerligt som han inte fick i Chelsea, och då tror jag att han kan leverera några baljor här för Fulham. Nej, är inte han nästan exakt samma spelmodell som Ralf Jiménez de redan har? Det känns som att det är exakt stöpt i samma ficka liksom. Jag förstår vad du menar. Jag tycker de är lite likadana, och jag tycker faktiskt det ska bli lite spännande att se här hur han kommer ställa upp här nu. Hade det inte varit spännande att spela både Jiménez och Brocha tillsammans där fram? Ja, två identiska strikers som besvärar det. Det kan ju vara en kul lösning faktiskt. Ja, jag vet inte, du är mer inne på Fulham, men jag är mer inne på Burnley, så jag vet inte vad vi landade då. Nej, vad riktigt gör vi då? Alltså många helgarderar i den här matchen, alltså, för att det är osämja. Ja, men exakt. Och jag menar, skulle man spika någon av dem så är det är roliga streck, och det är inte så att vi kastar oss in i en 70% favorit det första vi gör, utan skulle vi spika Fulham så är det ju runt 35% just nu med fint värde, och Burnley då runt 37%.
Det är så. Men vi kommer inte, spika vi Burnley här, då vet jag att jag kommer sitta här sen och bara, och nu sa jag ju det här. Men du vet, och sen tvärtom, skulle vi gå på min sida, då vet jag väl att den starkt värderade tvåan går hem. Liksom. Så det, jag är tyvärr, vi har gett våra inputs för lyssnarna på vilken sida vi själva tycker och tänker. Men jag tror att vi blott kommer stanna oss vid helgardering här ändå i slutändan. Alltså. Tyvärr. Vi pratar för dem lite mindre system. Det börjar väl, eller är det nästa omgång, va? Det är inte den omgången. Flytips. Jo, jag tänkte komma till det. Det börjar på lördag. Det gör det. Ja. Ja, för de som spelar det här då måste man kanske ta ställning. Det måste man ju, för att det är väl halvgarderingen, va? Då får man antingen ställa sig på Dans fot eller på min fot. Eller ställer man sig på båda så spelar 1-2. Ja, det kan man ju också göra. Ska vi göra det då? Ja, precis. Dan och Albin dödar krysset i match nummer 3 helt och hållet. Och någon kommer vinna, så är det bra. Ja, vi låter det bli. Så vi tar 1-2, så är det lite roligare i alla fall. Ja, härligt. 1-2 landar vi alltså i match nummer 3, Burnley Fulham. Och match nummer 4, då har vi Newcastle på hemmaplan som tar emot Luton. Frågan är om det här är så enkelt som det ser ut. Jag vet ju, den här Luton Newcastle var ju också en match jag kommer ihåg mycket väl. Men då var ju Luton hemma. Och generellt sett så är Luton, du vet, när de har publiken står i lägenhetsbyggnaderna och tjoar och simmar. Då är de väldigt svårslagna. Borta har de ju dock här nu, framförallt så var det Everton då de besegrade här i närtid i FA-cupen. Så kan man lita på Newcastle bara så där fullt ut? Jag vet inte, Isak gick av. Var det Jönsken eller vad var det? Ja, han hittar ju alltid något, Isak. Lite så, han har varit skadad väldigt mycket. Tycker jag. Wilson är ju skadad. Så att det blir väl Gordon som ska spela nia. Och jag vet inte om det är jättehett ändå. Och de är ju tuffa Lutorna, så de spelar fysiskt. De spelade raka spelet mot Brighton, du vet. Brighton hade ju ingenting att sätta emot när Luton gick på med den här höga pressen. Så jag är lite liksom orolig för att det kan skrälla till här faktiskt, även att Newcastle är såklart det bättre laget fotbollsmässigt och hemmaplan i ryggen som jag tycker om. Men ett skrällkryss kanske i jakten på 13 miljoner, det kanske kan vara något. Ja, men absolut. Och sen, samtidigt så, jag tycker nog du har varit inne kanske lite mer än vad jag har varit på under säsongen, att ja, men nu ska väl liksom förlusterna ändå börja komma för Newcastle. Man har det här skadebekymret och sen så gör man 3-1 mot Aston Villa och dammar av dem relativt enkelt ändå. Trots skador, trots Isak går av, och det finns ju liksom en grundkapacitet i detta Newcastle som Howe har byggt. Vilket gör att ja, man kanske bara vinner över Luton ändå, trots om Gordon spelar nia eller om han spelar högerback. Det känns som det kvittar liksom för dagen. Så jag bara funderar kring, är det att slösa bort det tecken här? Men det är ett spännande drag som du säger med tanke på 13-rätts jackpotten här. Jag hade ju hellre plockat med krysset här då och spikat Aston Villa. Men du kan få avgöra där, Albin. Vill du? Om man väljer mellan de två så med en jämn spring egentligen. Det får väl bli, vill du spika Newcastle så. Men det började låta lite som Leeds förra omgången. Då satt vi här också och så sa jag, men du får väl spika på Leeds. Men jag är lite orolig för krysset. Och så landade det 1-1 lik förbannat. Så att, men om du skulle behöva spika en av dem då, och du får välja spik då? Då är ju Aston Villa roligare såklart. Det tycker jag. Och du är ju inne på det hör jag mellan ramarna. Så att vi garderar Newcastle med krysset. För jag gillar det projektet som sker i Luton. Det är väldigt imponerande. Jag förstår vad du menar. Ja, så att vi spikar Aston Villa och så garderar vi Newcastle. Vi gör det. Härligt. Hoppar då direkt till match nummer 5. Blackburn mot Queen's Park Rangers. Och här kommer mitt odd-drag. Oj, spännande. Då spetsar vi öronen.
Ja, det får vi nog göra, tror jag. Nej, men det här är en väldigt passande uppgift för Blackburn Rovers. Ja. De har fyra raka segrar mot Queens Park Rangers, om vi tittar rent inbördesmässigt. Jag tycker att Queens Park Rangers, visst, de har inte förlorat på slutet, men det har varit Huddersfield hemma och Millwall hemma. Och det är inte de hetaste lagen i den här ligan. Blackburn och sin sida, så att jag tittade på matchen mot Wrexham. Man släppte in ett mål, men sen visade man väldigt fin moral och vände det. Och den här speciella målskytten. Jag har inte namnet på honom. Det är något sånt där spännande namn. Börjar på S, tror jag. Han, ni vet om jag menar säkerligen i alla fall. Han har gjort väldigt mycket mål för Blackburn. Han gjorde mål igen. Och jag tyckte att han såg väldigt vass ut. Så här på hemmaplan mot ett risigt Queens Park Rangers, där man brukar gå ifrån och vinna med 2-3 bollar. Då tror jag att det är ett passande läge för Blackburn här att ta hem alla 3 poäng. Även om kanske då någonstans så behöver Queens Park Rangers kanske de poängerna mer. Men de är samtidigt så pass eländigt dåliga oftast, så att det kvittar faktiskt. Så ja, jag rekommenderar 2-0-1. Har vi på oddsdraget Blackburn Rovers hemma mot Queens Park Rangers. Och det känns väl dumt då att gå emot det oddsdraget på kupongen också, med tanke på hur det har sett ut här för dig tidigare veckor. Man ska väl nämna också att där är ju just nu i alla fall, tycker jag, supervärde på Queens Park Rangers. Så spikar man inte här, så tycker jag man ska spela 1-2 i den här matchen för att få med värdet på Queens Park Rangers. Men jag tycker att vi spikar här då med tanke på din övertygelse här, Albin. Och anfallaren i Blackburn heter ju Sammy Smodic. Med uttal som jag låter några andra göra bättre än vad jag gjorde. Smodic, jag hade rätt, jag Smodic. Började på S i alla fall. S och sen S igen. Ja, men bra. Ska vi förlita oss på det då? Vi förlitar oss på dig då, ja. Ja, precis. Exakt. Ja, men det har ju faktiskt varit relativt lönsamt, får man ju säga. Så att, härligt. Vi hoppas att jag har rätt på nytt. Spik i match nummer 5. Blackburn plockar 3 poäng. Och vi hoppar till match nummer 6, där vi hittar Huddersfield mot Sheffield Wednesday. Där hemmalaget nu kommer med 3 raka oavgjorda matcher. Ja. Och bortalaget kommer med 2, så de vill knappt få sämre då. Precis. Du vill bara skrika ut spikriset, eller vad känner du? Nej, det vill jag inte skrika ut om, men du vet vad jag tycker. Mycket talar för, de spelar kryss ofta, inbördesmöten talar för kryss. Tabellen, sådär. Det är lite ångestmatch. Ingen vill tappa 3. Sheffield Wednesday vill givetvis ha 3, kanske lite ännu mer än vad Huddersfield, med tanke på att då är de ju förbi Queens Park Rangers i alla fall. Så sannolikhet. Så nej, det här kommer vara en krampaktig historia, och blir det 0-0, blir det inte 0-0 så blir det 1-1. Det tror jag. Men ja, hur du vill vrida på det, med tanke på att vi inte spelar spikryss i den här podden, så får du vända på det åt det hållet du vill. Ja, då är det ju ganska enkelt. Då går vi kryss 2, för det är där värdet ligger. Och jag menar, underliggande statistik talar här för att Sheffield Wednesday borde haft fler poäng under säsongens gång. Är väl så här långt liksom det bättre fotbollslaget. Hemmaplansfördelen är ju givetvis där, men värdet åt höger, så då tycker jag vi plockar kryss 2. Ja, och så spelar vi ändå 0-0 mot Watford, som väldigt stabila Watford för dem. Så att, ja, det där tar de med sig, så att det är helt rätt vinkel på det här, det tycker jag. Härligt. Kryss 2 i match nummer 6, och vi tar oss an match nummer 7 direkt. Det är Hull som tar emot, ja, man kan inte säga formstarka Millwall för dagen direkt, utan oj vad tufft man har det. Ja, det kan man inte säga då. Det är för mycket begärt. Jag vet inte, hemmafördelen här har ju varit väldigt avgörande. De här två har mötts tidigare. Det får man absolut säga. Däremot så såg jag ju Hull Sunderland då, och jag har ju redan berättat om det inför där, då du valde Sunderland där för helgen, att Hull gjorde en väldigt slät figur egentligen. Det var framförallt inte mycket till offensiv lusta. Nu är man ju hemma, då kan man väl förvänta sig att det blir ändring på det. Och jag såg någonstans att Hull fick in ännu mer spelare nu, det verkar som att de satsar ändå. Lite så här annorlunda, lite spännande spelare. Fabio Carvalho var ju en jag nämnde till exempel, som är intressant. Så att med tanke på att Millwall saknar ju väldigt mycket kreativitet i sitt lag, så känns för ett kryss som en väldigt sund lösning. Om man inte spika Hall kanske till och med, och bara lita på att de gör jobbet här på hemmaplan kanske. Ja, precis. Nej, men ett kryss tycker jag känns tryggt. Ja, tryggt känns det, tycker jag.
Så frågan är väl om man inte bara ska plocka dem. Alltså, vi hyllade ju Hall lite här i början av säsongen hur man startade. Sen har det ju den formen pekat rätt nedåt. Nu fick man ju en vinst här då mot Sunderland senast. Och det är ju ett tag sedan man spelade här också. Frågan är ju om det är fördel eller nackdel. Millwall har ju spelat två matcher, 20 januari och 27, medan Hall spelade senast 19 januari. Och vi brukar ju liksom diskutera och liksom både tala för och nackdelar kring om det är bra med en längre viloperiod eller hålla igång är det bättre alternativet. Men det känns väl någonstans hemmaplan här, Hall är ett bättre lag och ett kryss ska väl bara vara klar. Förhoppningsvis har de tränat anfallsspel under de här två veckorna, för att det ser ut att finnas behov av det i den senaste matchen. Så att ja, det blir något tätt, jämnt och ett kryss. Det blir bra, tycker jag. Härligt. Match nummer 8, då hittar vi Norwich som tar emot Coventry. Norwich Coventry. Ja, alltså Norwich på slutet. Jag tycker inte vi ska bedöma dem speciellt hårt på det, såklart. Borta mot Leeds gör en bra match där, och sen var det ju lite kul mot Liverpool ändå, för att de bjöd ju verkligen upp till dansen då. Och hade lite offensiv lusta. Så det var verkligen kul att se. Coventry har varit väldigt stabil ett längre tag. Verkligen. Och bortaspelet har till och med varit bra, så det är rätt konstigt. Däremot så vet du, Dan, att jag tittar ofta och mycket på inbördesmöten också. Och där visade det sig att Norwich tycker om att möta det här Coventry. Och sist vi gick emot Norwich och spelade X2 med West Brom, då gick det åt hökaröven. Ja, det gjorde det. Det gjorde det absolut, det minns jag. Jag minns sådana där grejer. Misstagen minns jag mycket väl. Ja, exakt. Så med det i bakhuvudet så... Jag inser att det är trevligt med Coventry på något sätt här. Men samtidigt så inser jag också att Norwich på hemmaplan med de här två riktigt härliga genomkörarna i ryggen. Det kan komma en explosionsartad effekt där mot Coventry. Så helgardering, det känns som någonting för mig. Jag vet inte vad du tycker. Nej, jag håller med. Jag tycker det är en väldigt svår match. Och det är lite semivärde. Liksom krysset och tvåan är ju ganska fina här. Och Coventry har gått bra. Ja, det kan ta liksom vilket håll som helst. Och när man då liksom tittar på 27 respektive 30% på tvåan här, så är det väl... jag tycker vi ska helgardera här bara. Ja, det känns tryggt. Det får man inte säga. Gott. Vi tar det. Helgardering match nummer 8 och vi hoppar då till match nummer 9. Bogelaget Preston då, återigen på kupongen, som tar emot Ipswich. Detta fina Ipswich ändå. Ja, det går lite upp och ner och fram och tillbaka Ipswich. Jag vet inte riktigt, jag tittade inte på matchen mot Maidstone i FA-cupen. Nej, det gjorde jag faktiskt. Ja, hur gick det till egentligen? Nej, och det undrar ju alla, inklusive Maidstone-spelarna fortfarande, hur det gick till. Kikar man chanserna, ja det var det. Det var liksom stort tryck mot ett mål. Och man fick sina lägen under sina chanser, men man skulle ju åt fler mål i den matchen. Och frågan är väl om man inte bara studsar tillbaka här igen ganska snabbt. Ja, men säger du det? För att jag som sagt såg inte matchen, men lite på ditt omdöme att det var en betydligt bättre match från dem än resultatet säger, så är väl en passande uppgift då kanske att spika Ipswich. Jag hoppas att de vaknar till liv och presterar sitt bästa som de har gjort stora delar av säsongen. Och Preston gillar vi ju sällan ändå. Nej, precis. Så jag kommer ihåg att jag twittrade ut också när de hade förlorat här Ipswich. De stod alltså i 1-0-8. Mot Maidstone och vinna innan matchen startade. Och förlora då med 2-1 och är ute ur FA-cupen. Jag tror man snabbt vill hitta tillbaka här. Preston liksom... Ja, nu fick man ju oavgjort här senast. Men man vinner ju sällan fotbollsmatcher liksom och håller Ipswich högre här. Ja, absolut kapacitetsmässigt. Så det skiljer ju fotbollsmässigt, så är det. Sen är det bara att hoppas att Ipswich hittar sin bättre då. Då borde den här sitta. Och streckprocenten så är trevligt. Så ja, jag tycker vi spikar det. Ja, det gör vi. Match nummer 10, Rotherham, Southampton. Är det ligans formstarkaste lag?
Ja, Rotterdam är bra nu, det är de. Ja, det var lite finurlig där. Ja. Nej, men du Don, faktiskt, jag vill inte gå på den här minan igen. Med detta Rotterdam när de spelar hemma. Eller borta från det. Jag har varit på dem. Jag har inte fått med dem när de mötte Middlesbrough. Jag har inte fått med dem där och där och där. Och de tar sina poäng. Ja. De luriga rackarna. Och hemma har alltid sagt att det är där de måste ta sina poäng. Och de har planerat att vara med här till slutet. Och liksom inte vara avhängda i den här bottenstriden. Mm. Så... Nej, jag vill absolut ha en kryssgrering här, Don. Den får man inte bort från mig den här gången, för den vill jag verkligen ha. Ja, men det är härligt att du sträcker dig till kryssen då, för ettan är just nu kupongens sämsta streck, så den tycker jag vi ska plocka bort. Kryss 2 nöjer jag mig med här. Ja, det hade ju varit konstigt om den här fina sviten som Southampton har på alla matcher utan förlust skulle brytas mot Rotterdam av alla lag. Det hade varit sjukt på flera olika sätt, så att nej, men krysset... Ja. Det finns absolut 1-1. Jag ser det nästan framför mig faktiskt. Ja, men jag hör vad du säger. Och jag tror att du är något på spåren. Och ska vi fortsätta kriga liksom om de här miljonerna i jackpotten, så tror jag många system kommer försvinna här på lördag. På detta det är en riktigt fin rensare, är det då? Ja, det är det. Rensa Rotherham siktar vi på. I match nummer 10 spelar vi kryss 2. Och går till match nummer 11, Stoke Leicester. Ja, Leicester är på rätt spår igen. Det blev ju lite knas mot Ipswich. Sent kryss där som var jobbigt för dem. Mm. Sen de hittar tillbaka igen. Det är ett väldigt starkt bygge och de är ju kanske i fel division. Så är det väl kanske. Mm. Stoke på sin sida. Ja, det var ju bra att du inte trodde på dem sist då. Det hjälpte mitt kära Sunderland. Jag tror inte Stoke vinner matchen. Så kan jag säga. Nej. Sen kanske det är helt enkelt en bra spik på Leicester. De har ju lite jobbigare borta ändå. Även att de har vinner en hel del matcher borta med. Mm. Är det en spik då Leicester? Vi behöver väl en spik? Vi behöver spik. Så vi kan väl börja med spik och så får vi se om vi hittar vi någon bättre spik i match 12-13, så är det ju det vi får argumentera mot. Och sen så vad gäller bortaspelet ändå, man har 69 poäng totalt och 32 av dem man tagit borta och 37 hemma, så det gäller att vinna borta. Det gäller ju inte alltid att det ska se så himla fint ut på bortaplan, utan det gäller att plocka de där poängen, och det är det som gör att man till slut står som vinnare i ligan och flyttar upp till Premier League. Och är det någon match på säsongen här när nu den vänder, så ska man väl slå Stoke på bortaplan som inte är bra för dagen. Så är det absolut. Vi får väl helt enkelt förlita oss på att de gör jobbet. Även om jag ser att det kommer en match lite längre ner faktiskt. Där det finns goda belägg för. Men ja, vi får väl nästa. Det är ett lag när man känner sig trygg med. Så att vi utgår från spik, det tycker jag. Härligt. Match nummer 12, först och främst då. Swansea som tar emot Plymouth, och tanken är väl här då när man kommer med 1-1 från Leeds, ska man inte bara helgardera den Albin och gå vidare också med tanke på hur vi har byggt systemet i övrigt här? Precis vad jag tänkte då. De har inte haft helt lätt genom åren Plymouth för Swansea dock, men samtidigt verkar inte Swansea ha lätt för någonting i dagsläget. Nej, jag såg matchen mot Bournemouth. Det kan vara att bland de sämsta lagen jag har sett. På mycket länge. Och du har ändå sett riktiga sådana här League One-lag möta Premier League-lag. Men det var riktigt dåligt. Så att de är favoriter här, det är livsfarligt för de som tänker gå på den vägen. Det tror jag. Så att helgardering och på en sån här 64-raders eller vad det nu är då. Då tror jag kan rekommendera att man kanske skeppar Swansea till och med. Det kanske man kan göra. Härligt, då avslutar vi match nummer 13, och jag anar ju vart du är på väg Albin, och då skulle man ju, om du hellre vill gå den vägen, kunna peta dit krysset i Ipswich-matchen om du hellre vill spika Watford. Ja, alltså ser man, alltså Watford har jag ändå inte vunnit matcher på sistone. Nej. Men samtidigt har det varit tuffa matcher. Bristol City borta är inte lätt. Southampton hemma i FA-cupen, det är inte lätt. Och Sheffield Wednesday då, när de spelar hemma med taggtråd liksom, för att de är i bottenstriden, då är det
Helt tycker jag också med ett kryss där. Så det har nog varit bra prestationer ändå. Medan Cardiff, jag har ju inte mycket för dem. Det vet ni. Nej, det finns väl inte mycket i matcherna på slutet som man kan lyfta egentligen, som talar för att de ska ta 3 poäng. Nej. En poäng. Nej. Watford behöver en seger nu efter dubbla kryss i ligan. Så att här är det väl ett drömläge att ta 3 poäng. Ja, verkligen. Ska man ta de här playoff-platserna så är detta en match man behöver vinna. Tror jag. Det är mycket kvar, men Cardiff ska man ju slå. Det är kanske de 3 poängen man räknar lite med nu också. Det kan ju också på ett sätt vara farligt när man har ett lag som kommer på besök med 3 raka förluster och man får liksom ett skvätt av underskattning. Men ja, visst kan man vinna ändå, va? Ja, fotbollsmässigt ja. Och jag tror inte det blir en sån här enorm favorit heller på sträckningen. Så att det, jag tycker det är okej då. Jag tycker det. Härligt. Petar vi dit krysset i Preston Ipswich då bara för att, eller? Det är där du vill ha det. Jag kan ju titta gärna på match 1 annars. Nej, jag tittar hellre match 9 då. Jag har inte med att det var så. Nu börjar han prata för Preston igen. Jag orkar inte med honom snart. Nej, jag vänder. Han är ju schizofren, den där gubben. Tänk alla som lyssnar. Nej, men okej. Okay. Ska du få ditt kryss på Preston då? Ditt älskade Preston. Jag vet inte. Ska jag det? Nej, egentligen ska du inte det. Egentligen ska vi kryssa Sheffield United istället med tanke på att Aston inte har rätt form eller bortaspel. Men, Ja, men då gör vi det. Menar du att jag får som jag vill? Ja. Ja, men då, det är tacksamt. Vi har till och med lite fler kryss vi kan peta dit. Ja, vi har ju väl 2 halvor som blir hela, va? Ja. Kan vi välja vars in? Det är väl ja, roligt. Börjar du? Börjar jag? Oh. Nej, men... Sheffield United, nej. Det är väl ändå tid när jag precis fick krysset, va? Du får ju välja själv. Nej, jag vill inte det. Jag vill nog ta med det stonkande Luton i en sån där match som ingen trodde på. Jag tar med Luton. Då är ju frågan vilken jag tar med här. Ja. Ta vilken du vill då. Alltså det blir tråkigt streck här för mig, men då tar jag med Millwall på grund av spelvärdet. Ja. Nu hörde det. Först packar han på mig, försökte få ett kryss i Preston och sen plockar han med Millwall. Ja, men vilka alternativ har jag? Burnley, Fulham, nej, men krysset. Jag tycker väl precis vilket tecken du vill. Det är ju mer att om vi ser rent historiskt sett så har det gått från att visa ett rätt bestämt hat mot det här 2 lagen. Och sen plötsligt så börjar han pilla med dem lite varstans. Så att, ja, det är spännande ändå hur utvecklingen kan bli. Ja, men det jag ändå funderar lite på när jag kikar. Alltså, det självklara valet rent spelteoretiskt just nu är Millwall-strecket. Sen är man ju, även om jag var inne på Fulham och du på Burnley, så krysset till 28% i den matchen också. Hur har det istället då? Jag anser det bara troligare. Ja, jag gör det. Du halvsålde in sålde bort mig från Millwall, men jag skulle bli lite upprörd nu om det fina strecket ändå skulle ta 3 poäng. Jag tror inte det rent spelmässigt. Kom ihåg det, Millwall och Preston, de spelar hatlag egentligen. Har han försökt sälja in i den här podden. Vi får väl titta i hur det hade gått egentligen. Det blir intressant. Härligt. Du, kupongen är summerad. Vilken match får man inte missa den här veckan när vi har jackpotten och allt? Ja, oddsdraget har ni noterat. Det var Blackburn. Det tar ni med er. Och sen tycker jag det finns roliga långskott. Crystal Palace 1, men där vill jag också slå ett varningens finger för att ni måste ha koll på startuppställningen innan ni väljer att sträcka den sidan. Det är 2 spelare som behövs. Så finns inte de med, då är det bara att spika fighten. Så säger jag. I övrigt så det är otroligt fina rensarkrysset på Rotterdam. Det värmer mig mycket. Så det tar jag med mig.
Härligt. Jag känner bara för att ge ett oddsdrag ändå, även om det är en liten mer favorit kanske. Men jag tycker Leicester till 1,90 ändå är lite lockande. Så det blir mitt spellag. Match man inte får glömma den här veckan. Då drar jag till med att jag tycker Fulham är ett fint streck. Och jag tror det kan bli en fin spik på lite mindre system. Så i och med att tips-SM drar igång här på lördag som du nämnde. Så kommer jag nog kika lite åt Fulham-sidan och se var det strecket tar vägen någonstans och hur oddsen rör sig här framåt lördag. Jag blandar ihop det. Det är VM i V75 som börjar veckan efter, eller helgen efter. Så det är därför jag blandar ihop det. Härligt, Albin. Vårt system hittar man i vanlig ordning i spelcash till sammanslag. Så det är bara in och säkra andelen där inför jackpotten denna lördag. Och med det sagt så säger vi lycka till i jakten på 13 rätt och ha en trevlig helg. Ja, trevlig lördag på er. Hej.